Tack fullmäktige åhörare. Miljöfrågorna är ju oerhört viktiga som många talare före mig här har framhållit. Och vi har på olika nivåer ansvar för att bedriva ett miljöarbete. Nu talar vi om Jönköpings kommuns ansvar i detta. Jag tror att man måste skilja på ständiga förbättringar respektive större projekt som man genomför. När det gäller alla förvaltningars ansvar för ständiga förbättringar så är det ju att uppfylla de planer och mål och program som finns och att ta initiativ till smärre åtgärder. Då kan checklistor vara ett bra sätt att stämma av så man verkligen åstadkommer någonting. Men när det gäller större insatser i kommunen så tror jag att man får reflektera över ett litet annat arbetssätt än vad vi hittills har använt oss av. Det gäller ju att ha en tydlig koppling till de nationella målen. Och i programmet så finns det ju en sida där man redovisar de nationella målen. De ska ju sedan avstämmas på det kommunala planet i tillämplig omfattning. Och finnas kopplingar och bedöma vilka miljöeffekter ger en tänkt insats. Vi kan ju satsa massor med pengar på insatser som inte ger så stor miljöeffekt. Vi måste ju välja insatser som verkligen ger största möjliga miljönytta. Det vill säga, då behövs det ju en utredningsfas först innan man gör en genomförandefas. Och det har vi nog inte tänkt igenom, att vi måste organisera arbetet i två steg. En utredningsfas där vi bedömer nyttan, vilka insatser går att göra, hur ser forskningsläget ut, vad är kostnaderna. Sen när man har resultat ifrån en utredningsfas så kan man bestämma, ska vi gå vidare? Vi behöver också tänka på budgeteringsprinciper, för idag har vi faktiskt två parallella system. Och då blir det en konkurrens mellan dessa två system och man spelar ut dem mot varandra. Och då får vi inte heller de effekter som vi vill uppnå. Vi ska nog också tänka igenom arbetsorganisationen. Det går inte att vila på enstaka eldsjälar som många anför här. Utan man måste ju ha arbetsgrupper som tillsammans arbetar med ett eller flera större projekt. Arbeta mer förvaltningsövergripande för att kunna åstadkomma resultat. Det finns alltså sammantaget ganska mycket att tänka igenom här. Arbetssätt, arbetsorganisation, budgeteringsprinciper, ständiga förbättringar kontra större projekt. Det behövs egentligen, ursäkta jag svär i den här församlingen, ett kraftigt omtag när det gäller miljöarbetet om vi ska få effekter och slippa ha en lista med 18-20 småprojekt som inte har hunnit med att utföra av olika skäl. Jag tycker vi ska gå hem och fundera på hur bedriver Jönköpings kommun ett effektivt miljöarbete som sätter resultat.